Vilken macka ska ta då? Det är nere på hummen tror jag. Ja, nu testar vi. Det är bra snö där. Ja. Härligt! Härligt! Ja, men det är härligt att vara igång här lite. Och nu vill vi passa på att hälsa här på första advent ner till Ängelberg. Nu kan ni sluta med trakasserierna. Vi är väldigt avundsjuka. Men nu har vi snö hemma i Åre. Och vi tillönskar er en riktigt trevlig första advent också.